härliga! Cecilia Rockberg Kärvegård här. Jag sitter här ute i solen och bara njuter av den fantastiska värmen och känner hur solstrålarna bara smeker mig och väcker livsandarna. Det är så härligt. Och jag vet inte om ni hör det, men det är fullt med fåglar här omkring som bara kvittrar och är så lyckliga över att solen och värmen äntligen är här. Och det är så underbart att lyssna på. Vi skulle inte prata om fåglar och solkvitter och fågelsång, utan föreläsningen som ingen jävel vill se. Jag har fått en del frågor kring föreläsningen. Folk vill veta vad den handlar om. Och några har undrat varför heter den just föreläsningen som ingen jävel vill se. Anledningen till att den fick det namnet är för att ni som är till mig sedan tidigare vet att jag pratar och skriver väldigt mycket om våra tankar och positivt tänkande. Och jag möter hela tiden väldigt mycket motstånd mot det här med positiva tankar. Och som jag anser det så beror det på att begreppet positiva tankar har fått en sån negativ klang, tyvärr. Så att jag anser att det finns så många myter kring positivt tänkande. Sen finns det ju självklart de som är negativa och vill fortsätta vara sådana. De är rädda för att inte få känna igen sig själva om de skulle få en mer positiv attityd. De skulle tappa sin identitet och inte riktigt veta vilka de är och så vidare. Sen har vi de här människorna som sitter med sina underbara offerkoftor. Och jag hade väl lite det i bakhuvudet sådär. Jag tänkte att de här människorna som är rädda för att få en positiv förändring i sitt liv, de kan ju inte gå på den här föreläsningen utan att det händer någonting i deras sätt att tänka. Så då tänkte jag så här att men det här blir ju då föreläsningen som de inte vill se i alla fall. Så det är ju föreläsningen som ingen jävel vill se, eller hur? För det vore väl rätt tufft och jobbigt om du fick uppleva en positiv förändring i ditt liv. Om du fick verktyg för att skapa ett liv som du faktiskt vill ha. Tänk så här. Vill du leva ett liv som är acceptabelt? Eller vill du leva ett liv som är helt fenomenalt fantastiskt och som är så ljuvligt så att när du vaknar på morgnarna studsar du ur sängen. På kvällarna så vill du inte gå och lägga dig för att det är så jättekul att leva. Ja, du väljer ju självklart själv om du vill ha ett acceptabelt liv eller om du vill ha ett helt fenomenalt fantastiskt liv. Absolut. Under den här föreläsningen så kommer jag att berätta vad begreppet du styr ditt liv egentligen betyder. Och vad det egentligen betyder att vi har ansvar precis allt som sker i våra liv. Det låter ju jättejobbigt, eller hur? Att vara ansvarig för allt det där jobbiga som man råkar ut för. Ni vet, den där trafikanten framför som inte använder blinkers, eller den där supergriniga kassörskan, eller den där jättelånga kön i affären, eller den där übergriniga kollegan, eller den där skitsnackande kollegan, eller den där energitjuven, eller den där oförutsedda utgiften, och att det regnade när vi skulle ha picknick och allt det där som vi råkar ut för. Har jag ansvar för det? Men så kan det ju inte vara, eller hur? På föreläsningen som ingen jävel vill se så är ni jättevälkomna att ta med er och ha på er era offerkoftor. Men sen önskar jag att ni har kanske en extra kavaj eller snygg tröja eller någonting som ni gillar, som ni kan ha på er när ni går ifrån föreläsningen. För min önskan är att ni inser att den här offerkoftan, den klickar jävligt mycket och den sitter inte så bra. Och den är absolut inte snygg. Inte för 5 öre. Så kom på föreläsningen som ingen jävel vill se.
Släng av dig offerkoftan och gå hem sen med nya verktyg och skapa det fenomenalt fantastiska liv som du verkligen förtjänar. Det är du som har valet och jag hoppas vi syns där ute någonstans. Det ska bli så fenomenalt fantastiskt roligt. Här nedanför så hittar du en länk. Och när du klickar på den så kommer du till min hemsida. Till en sida som heter Öppna föreläsningar. Och där ser du till vilka städer jag kommer och föreläser med föreläsningen som ingen jävel vill se. Och jag hoppas verkligen att vi ses där ute. Det blir kul, det blir musik. Jag kommer berätta om en hysterisk engelsman som förhindrade ett våldtäktsförsök av en kackerlacka. Jag kommer berätta om när jag var på en grekisk öde ö tillsammans med dvärgen Toker som var helt naken. Han plockade musslor åt mig och gjorde upp eld. Så kom på föreläsningen så ska vi ha skitkul för det kommer rocka. Ha en underbar dag. I'm a rockstar. Vi ses där ute. Hej då!